Vi har maffia i Sverige. Den har växt allt starkare de senaste 15 åren och nästlar sig in i allt mer etablerade sammanhang. Den består av många tungt kriminella gäng som bedriver grova brott som ren affärsverksamhet med hot, utpressning, rån och mord i dess väg. Dano Akari är uppvuxen här i de nordvästra förorterna i Göteborg. Han är ledare för Original Gangsters, OG, och lät höra om sig redan i slutet på 90-talet när han öppet deklarerade att han har skapat en organisation för unga kriminella män. Sedan dess har han suttit inne för rån på Kumla i 6 år. Han muckade för knappt år sedan och är numera internationellt efterlyst för anstiftan till mordbrand. Här är Dano Akar. Han är 33 år och ledare för den kriminella organisationen OG, Original Gangsters. Dano Akar har sett våra tyngsta kriminalvårdsanstalter från insidan. Och han har suttit inne nästan hela sitt vuxna liv. Idag är han efterlyst av Interpol för anstiftan till mordbrand. Han riskerar 8 års fängelse. Därför håller han sig undan utomlands. Han är vår tids nya kriminella ledare. Hans organisation etablerades i mitten av 90-talet, samtidigt som Hells Angels, Bandidos och Naseligan. Dano Akar säger att OG för ett krig mot samhället och att gängen är här för att stanna. Polisen är maktlös. Och det är nog ingen som riktigt förstår hur det kunde bli så här. Det här är historien om Dano Akar. Det är en kall vinternatt i februari 1982 som familjen Akar anländer till Sverige. Modern är gravid och väntar parets 11:e barn. Familjen har lämnat den assyriska byn Anhel i Turkiet och hamnar i Göteborgsförorten Bergsjön. Dano är 6 år. Det är här någonting sker som kan förklara varför Dano blev den han är idag. Det kommer dröja innan vi får veta vad. Men socialtjänsten i Bergsjön har en akt på Dano, och med hjälp av den faller några pusselbitar på plats. Familjen har stora problem att fungera på ett tillfredsställande sätt i det svenska samhället. Flertal klagomål på störande beteende från omkringboende. Ett hus ordnades i Olofstorp. Familjen blev utsatt för flyktingfientlighet. Man sköt mot deras hus och brände ner ett garage och en bil. Dano har mycket frånvaro. Skolan har haft kontakt med föräldrarna 3 gånger under våren. Han har svårt med kamratkontakter och ligger dåligt till kunskapsmässigt. Jag uppfattar honom som ganska lugn och snäll, det han var inne i skolan i alla fall. Familjen var ju lite känd, ungefär som om det finns en familj Karlsson och det kommer barn efter barn och de har en speciell problematik, så var ju familjen Akar känd. Men vad jag funderar på efteråt är att jag misstänker att hans föräldrar inte hade någon särskild skolbakgrund och att de inte var integrerade i samhället överhuvudtaget, så att det var ett stort utanförskap där. Maj 1988. Dano misshandlar en kamrat. November 1988. Anmälan om att Dano gjort sig skyldig till misshandel och olaga hot. Juli 1989. Familjen flyttar tillbaka till Bergsjön. Jag minns också att jag hörde talas om, och jag fick det bekräftat sen när jag hade en av hans systrar senare på komvux, att han var väldigt mån om sina småsyskon. Och han var snäll, men jag uppfattade honom som lite ensam. När Dano är 15 år drabbas han i snabb följd av 2 tunga motgångar. Först lämnar hans far familjen. Han har sagt att han ska semestra i hemlandet.
Men familjen får snart veta att han gift om sig och inte har några planer på att komma tillbaka. Bara några månader senare får Danos mamma beskedet att hon haft cancer under en längre tid. Februari 1990. Dano har tillsammans med två kamrater misshandlat en annan på spårvagnen eftersom han såg ut som en skinhead. Vid nästa hållplats väntade polisen och alla blev anhållna. Offret var en kille som ligger i lumpen i Norrland. Han var helt nykter. Julafton 1990. Dano har hjälpt en annan att bryta upp rattlåset på en personbil på besöksparkeringen vid Rymdtorget i Göteborg. Några veckor efter skolavslutningen i nian döms Dano till vård inom socialtjänsten. Han lämnar grundskolan med ofullständiga betyg. Ett år senare avlider modern. Dano är 16 år och hans 18-åriga syster blir av de sociala myndigheterna godkänd som familjehem åt honom. De får bo kvar i föräldrahemmet på Merkuriusgatan. Vet man, förlorar väldigt mycket av sig själv. När man förlorar båda föräldrarna. Pappa var inte snäll, men ändå var din pappa när han stack. Och det var jobbigt. För mamma mår dåligt, man mår också dåligt. Man vill alltid ha ett hem, ett komplett hem. Men när största tryggheten försvinner, det är mamman då. Och då är man väldigt förvirrad, väldigt vilse. Som sagt, jag var inte gammal, vi bodde ihop. Jag jobbade, jag var själv lite vild, jag hade inte tid liksom. Jag trodde allting var bra. Det var ju liksom svårt för mig att se på det som en vuxen. Utan man var med som kompisar och det var inte liksom... Och samtidigt ville man inte heller sätta stora gränser för man tyckte liksom pappa var så elak. Man ville inte... Man ville ha sin frihet och känna sig liksom... Han kunde komma som han ville utan att fråga honom liksom, ifrågasätta vad han gör och inte gör och... Allt det här och bröderna som har sagt var ju upptagna med sitt. Så det var ju faktiskt ingenting som man kunde se liksom vem som håller på ända. Januari 1992. Dano ska tillsammans med två kamrater i Nordstan i Göteborg ha misshandlat tre killar. Han ska ha sparkat en av killarna så hårt att hans ena testikel spräcktes. Dano döms till vård inom socialtjänsten. Mars 1992. Dano och systern verkar ha en fungerande syskonrelation. Dano säger sig kunna lyssna på och respektera systerns åsikter. ...1993 blir Dano förälskad i en assyrisk flicka som han också gifte sig med. Han anmäler sig som jobbsökande på Arbetsförmedlingen. Det nygifta paret vill starta ett nytt liv med riktiga jobb och ett riktigt hem. Dano har på sista tiden mognat, ger intryck av att helt ta avstånd från olagliga handlingar. Han har bildat familj och verkar mest intresserad av att få ett arbete. Men någonting går fel. Dano får inget jobb och paret skiljer sig. På bara 3 år har hans far lämnat honom, hans mor avlidit och nu lämnar även hans fru honom. Det är nu Dano Akar bildar den kriminella organisationen OG, Original Gangsters. Det är också nu som Dano med en luftpistol och ett avsågat hagelgevär begår sitt första bankrån. Han har fyllt 19 år. Åren 1994 till 2006 sitter Dano Akar inne för grovt bankrån, grovt rån, olaga hot, misshandel, hot mot tjänsteman, stöld och försök till misshandel. Under permissioner och villkorlig frigivning begår han nya brott. Samtidigt blossar ett gängkrig upp i Göteborg.
Åge är i krig med gäng som Bandidos och Naseligan. De slåss om territorier, makt och respekt. Den 9 augusti 2006 blir Dano Akor villkorligt frigiven. I november samma år kastar en OG-medlem en molotovcocktail genom fönstret i Café Vasa i centrala Göteborg. Polisen misstänker Dano för anstiftan till mordbrand. Dano hävdar sin oskuld och menar att åklagaren vill sätta dit honom till varje pris. Han har tröttnat på att sitta inne. Han lämnar Sverige med ett falskt pass. Hallå, hallå. Det är bra, hur är det med dig? Okej. Är det här tuggummi eller? Är de här tuggummi? Ja, det är ju sådana turkiska tuggummi. Ingen socker riktigt. Jaha. Men det är kanske inte så gott. Men... Ska du prova? Gillar du inte så du måste ta dig? Ja. Jag har inte gjort bara dåliga saker om du tror det. Jag har hjälpt många, jag har hjälpt mycket folk också. Med? På alla sätt. Ja, men säg någonting då. Som är bra, som du har gjort. Nej, men alltså det var jag. Alltså, på många, alltså, det spelar, alltså, det kan ju ha varit på många sätt sen, om det är ju att du bryter mot laget, det är en annan sak. Men gärningen har varit god ändå, att vara såhär så. Mm. Till exempel, alltså, folk kanske haft släktingar som har bott utomlands, som i krigshärjade områden, där de vill ta hjälp, ta över sina släktingar. Jag hjälpte dem också. Att hämta hit? Sverige. Jaha. Exempelvis. Var det att du för in dem i landet eller? Ja, inte personligen, men jag har sett tycker jag att det blev utgjort. Ja, men vadå, och sen fixar du asyl till dem eller? Jag fattar inte. Nej, asyl. Det spelar ingen roll om det är asyl eller inte asyl. Mm. Du måste fast stanna i Sverige i alla fall. Mm. Jag menar, då har jag inte tjänat någon krona på det. Alltså. Jag är ute liksom för att jag kanske tycker synd om dem. Varför gör du något sånt? För att du har stort hjärta. För att du har ett stort hjärta. Ja. Ja. Är det kul att vara ledare för en kriminell organisation? Jag anser att jag har bra liv. Så om det är kul eller inte kul, det beror på vad du menar kul. Jag trivs med det. Men känner du dig lycklig? Jag känner mig lycklig, ja. Så du menar att det är en dans på rosor att vara kriminell, eller är man aldrig rädd, orolig, du vet, finns inte de? Jag menar, jag anser så här, ska man vara god och vara rädd så har man ingenting att i den kriminella världen göra. Då har man valt fel yrke, anser jag i alla fall. Så jag är inte rädd för någon. Absolut inte. Det spelar vem det är eller vilka det är. Och du har aldrig varit det, eller? Nej, och kommer aldrig vara det heller. När du går in och rånar ett postkontor i Olofstorp så är inte du rädd där? Nej, jag är inte rädd. Vad känner du då när du gör något sånt? Jag känner faktiskt ingenting. Känner du med postkassörskan som sitter i kassan och får en AK-4 riktad mot sig, eller? Nej, men jag menar att jag gör mitt jobb. Så att hon finns där, du. Ja, du är hennes jobb också. Då finns det risker med det också. Men får du ångest liksom? Får du ångest när du tänker på... Nej. Vad skulle du få ångest? Men du skulle inte gjort det från början i så fall. Om jag kände ångest, det gör jag inte. Det är svårt att hänga med, för jag tänker det låter på dig som att det är en fullständigt normal handling att gå in med en AK-4 och hota en människa och be liksom att få pengar, en människa som, ja. Ja, men alltså det, jag tycker det är normalt för min del.
Arla. Och här har gasledningen på vänster sida är tågets färgning. Jag är 27 år. Mitt namn är Dan Alkvar. Och jag är född i Turkiet. Jag kom hit som 6-åring. Och är uppvuxen i Bergsjön. Alla minns vad de gjorde den 11 september 2001. Själv satt jag i ett besöksrum på Kumlaanstalten och intervjuade Dano för Sveriges Radios räkning. Första gången man åkte fast och man fick liksom 5 år, trots det var 18 år. Så jag hamnade på de här tyngsta anstalterna, Kumla och Tidaholm, allt det här. 6 år senare träffade jag honom i turistorten Marmaris i Turkiet. Här lever han i skydd av sitt turkiska medborgarskap och kan inte utlämnas till Sverige eftersom inget utlämningsavtal finns. Den här kampen som OG för, vad är det för en kamp? Det är kampen om samhället, va? Hur då menar du? Ja, men det är som jag sa till dig. Först vill samhället, alltså, samhället har stoppat oss. Sen vill de plötsligt att vi ska liksom lägga ner det. Alltså det funkar inte med. Försvarar man med människan. Och sen inser man att det här var inte bra. Och då försöker man omprogrammera. Det funkar inte. Så nu så för OG en kamp mot? Mot samhället, vad ska jag säga. Ja, men var liksom för en kamp mot barnfamiljerna ute i Askim eller jag vet inte. Barnfamiljerna, då är det inte med vanliga svenskar att göra. Det är egentligen, det är mer barnfamiljer. Varför tar du upp det? Nej, jag bara undrar liksom, vem är det? Samhället är ju stort. Alltså, vem exakt, är det? Ja, men det är ju alla bär ansvar. Du tillhör också samhället. Bär jag ett ansvar för att du är som du är? Alltså exempelvis, du tillhör också samhället. Men alla är ju... Vad hade samhället kunnat göra då för att stoppa dig från att bli kriminell? Vad ska de stoppa? Det är ju... Det är inte bara en del. Alltså det är flera faktorer som spelar in. Jag kan inte säga till dig att det hade stoppat mig eller det. Ja, men eftersom du säger att ni för en kamp nu för att... Det var samhället som formade er. Mm. Och nu ska ni minsann, du vet, ge igen. Och då undrar jag, vad hade man kunnat göra? Jag tänker så här, vad ska man göra idag för att... Vad kan samhället göra för att stoppa den gängrekrytering som pågår? Nej, men alltså gäng... Jag menar, till exempel, alltså... Om man liksom placerar alla blattar på samma ställe. Inga föräldrar kan svenska ens, liksom... Nu spelar det, alltså, om du söker ett jobb så frågar de var kommer du från, var bor du? Ja, det är direkt, så får du direkt en negativ reaktion då. Du kommer inte in. Hur mycket de försöker så kommer de inte in. Det är klart att när de känner sånt, liksom, till sist så hittar de andra utvägar. Det är bara så. Men jag tänker på innan du begår det här första bankrånet. Då finns du liksom, då är du ändå 18 år. Mm. Det som hände där innan, vad... Vem menar du hade kunnat stoppa dig där? Eller vem var det som svek dig där, menar du? Eftersom du säger att det är samhället som har format dig. Nej, men alltså det fanns ju, som jag sa till dig tidigare, det är ju först och främst föräldrarna som bärs för. Jag sa att det fanns problem i familjen. Och i mitt fall så var det ju min farsa som var problemet, alltså. Men är du förbannad på att ingen såg dig i skolan, att SOS inte gick in, att polisen inte såg dig, eller? Jag menar, jag minns ju att jag bodde över sommaren hos en svensk familj i Växjö. När var det här? Det här var... Det kan ha varit... Jag var 10 år då, den tiden. Att det var att mina föräldrar skulle åka på semester där tiden, kom jag ihåg, var det, de skulle vara i Turkiet några månader. Så fick jag bo där då, jag och två av mina systrar, kom jag ihåg. Det är klart, jag i början var en trivsel där, för att jag var ju van att springa runt och göra det innan. Men jag menar, de månader som jag var där så, jag blev ju förändrad människa, alltså. Hade jag varit där så hade jag trott att jag hade varit kriminell.
Vad menar du? Vad hände där då, i den familjen? Nej, men alltså där fick man... Jag kan inte beskriva exakt hur det var, men där... Det var en trygg familj, om jag säger så. Men jag var ju tvungen, alltså... Och komma tillbaka till din egen? Ja. Mm. Och... Så, vad menar du så? Om du hade stannat kvar i den här familjen, tror du att... Jag tror att det hade fixat sig. Vad var det som var så bra med den? Nej, men det som jag sa, jag vantrivdes i början, så jag tyckte inte om det. Jag var förbannad på henne och bråkade varje dag med henne. Men hon hanterade mig bra. Hur hanterar man dig bra? Nej, men alltså hon var ju inte aggressiv på något sätt. Alltså hon lugnade ner mig så. Som i tiden så gick det här hotet bort. Det var inte som jag var inte mer aggressiv och sådana saker. Och då tyckte jag det var bra att leva där. Men då kan man säga så här, ska samhället ansvara, liksom, få ta skit för att dina föräldrar inte lyckades med dig, eller vadå? Nej, jag har sett att de samhället ska ta skit, men jag ser ju vad som kan vara orsaken, jag ser det. Jag ser inte det först och främst, och det förändras på ansvaret. Men jag anser samtidigt att samhället måste agera. Om du är en dålig förälder så måste ju andra kunna erbjuda något annat, anser jag. Det betyder inte att du måste vara kvar i en dålig familj. Så alla har ju ansvar på sätt och vis. Jag menar, om jag ser någon litet barn bli misshandlad av sina föräldrar, inte fanns det jag tittar på. Det är klart att jag griper i och frågar vad det är frågan om. Då går inte bara förbi och säger att ja, det där är problemet, men det är deras barn och får göra vad de vill med henne eller honom. Eller ska man inte resonera heller? Så alla har väl ansvar på sitt sätt. Polisen säger att OG är en fängelseorganisation. Dan har tillsammans med andra OG-medlemmar styrt organisationen från landets anstalter. Listan på brott som utförts i OGs namn kan göras lång. Det handlar om grova brott som mord, mordförsök, beskyddarverksamhet, misshandel, utpressning, narkotika och vapenbrott. Och det är bland annat här, i Bergsjön, som OG har sin rekryteringsbas enligt polisens senaste rapport om kriminella gäng i Göteborg. En identitet, att vara någon som jag sa förut, det är oerhört viktigt för många unga killar. Pengar naturligtvis. Flotta bilar, guldkedjor, ja du vet, allt det här attribut som man behöver och så här just vara någon, va. Men vad de dessutom erbjuder och som vi aldrig medialt visar på, det är egentligen rädsla, att ständigt vara rädd för det då. Alltså man är alltid rädd för att bli attackerad av någon annan eller att gripas av polis eller så här, va. Alltså missbruk. Många av dem missbrukar, även om OG nu i dagsläget försöker att rensa i detta. Men om vi tittar generellt på de här gängen så vill jag påstå att 90-95% av de här är narkomaner idag. Jag säger inte att kom snälla, kom till oss. Det gör inte. Jag försöker förklara att allt är inte positivt. Alltså jag låter dem tänka om flera gånger. Alltså det är så att jag säger, ja, vad bra. Jag har fått en ny medel, men det gör inte. Jag försöker övertala om det verkligen är det. Men jag säger ju, kan du liksom i ett samtal med en ny medlem då kan du säga så här, men typ vad fan ska du hit göra? Försök att skaffa en utbildning, skaffa ett jobb. Det gör jag. Gör du det? Ja, det gör jag. Men när jag ser att det inte finns, alltså de ser att det är svart, då okej. Okay. Men menar du att du sitter, att du gör det? Ja, det gör jag. Det kan jag lova att jag gör. Vad får du för reaktion när du säger det då? Ja, då är det klart att de tycker, nej. Men varför kan du inte gå ett steg längre och bara säga nej, ni får inte bli medlemmar? Nej, men alltså jag erbjuder ett alternativ. Jag menar vadå? Om de ändå har valt den vägen och inte säkra på det, att det är det de vill. Så vare sig jag vill eller inte så kommer de ändå välja den kriminella vägen. Går inte de med i OG så kommer de gå med annat gäng ändå. Det är så som samhället ser ut. Men hur känns det inom dig då när du ser att det är så här unga människor som söker sig till OG? Blir du glad? Blir du liksom... Nej, glad. Det skulle väl
Tycker du att det är ett bra samhälle som vi har? Att det finns unga killar som vill, som söker sig till kriminella gäng? Tycker du att det är ett fint samhälle vi har? Det spelar ingen roll vad jag tycker egentligen. Samhället är som det. Det är bara att acceptera det. Jo, jag tycker att det spelar stor roll vad du tycker. Nej, det spelar ingen roll vad jag tycker. Det är en nedslående bild som tecknas i polisens rapport. Polisen vet vad som händer men tycks stå helt handfallen. Man beskriver ett Sverige med segregerade bostadsområden där kriminella ligger på tillväxt. De allra flesta löper risk att rekryteras in i en kriminell arbetsmarknad. Och snart, skriver rapportens författare, kommer många av dessa personer att vara nästa generation av grovt kriminella i Göteborg. Alltså jag skulle ljuga om jag tror att framtiden är ljus. Alltså jag är ju väldigt orolig för hur var vi kan hamna. Normalt sett är det ju ungdomar som har halkat snett någonstans. Alltså. Och det, när man tittar då på hur vi har det i våra förorter idag. Alltså där i vissa fall över 50% av våra ungdomar går ut grundskolan utan godkända betyg. Där det finns ett utanförskap, vill jag påstå, hos ett antal ungdomar som är ganska stort, eller väldigt stort. Där man har tagit avstånd redan i tidig ålder från samhället. Och det gäller socialtjänst, skola, polis, alla som liksom ska symbolisera samhället. Alltså ett stort avståndstagande. Och det är klart att om man lever så och känner att man inte räcker till för att... Ett antal av de här ungdomarna känner ju det. Alltså vi räcker inte till. Finns det gränser för vilka brott OG kan begå? Det som vill göra det kan göra det i princip alla förutom. Vi accepterar ingen våldtäktsmän. Vi accepterar ingen våld mot kvinnor eller barn eller äldre. Men utöver det så är det fritt fram till varje. Vi accepterar ingen sexualbrott eller alla sådana saker. Men att sprida narkotika i vårt samhälle, det är okej, eller? Om de känner för att göra det så är det till dem. Alltså för varje individ. Men jag själv gör inte det. Jag tar avstånd från det själv. Men du som är ledare, kan folk göra grejer utan att prata med dig? Ja, det kan de göra. Varför har ni då en ledare eller liksom varför finns du då? Jag kanske inte vill veta allt. När de kommer med så förklarar jag vilka brott jag inte gillar och inte gillar. Då säger jag, vill ni begå det här brottet så säg det till mig. Jag vill inte vara involverad. Är det liksom... Sen att jag får pengar från, alltså, därifrån. Du är ju annan femma, men det är ingenting som de säger till mig i så fall att det kommer därifrån. Då lämnar de bara pengar, här har du. Men de säger inte vilket brott det kommer ifrån sådana saker. Riskpersonen tillhör andra generationens invandrare. Eller så kom han hit när han var liten. När han gick ut grundskolan saknade han godkänt betyg i flera ämnen och det blev svårt att hitta ett jobb. Men han vill gärna tjäna pengar. Han lever i ett segregerat område i närheten av grovt kriminella- och började själv begå brott när han var i 12-årsåldern. Man skulle nästan kunna tro att rapportens författare lagt ett karbonpapper över Dan och Akars sosakt. På varenda punkt uppfyller han kriterierna för en grovt kriminell. Men det finns ytterligare en förklaring. Dan och berättar nu vad som egentligen hände under hans första år i Sverige. Hur hans pappa utsatte honom för systematisk misshandel. Jag var 13 år. Och då sa jag till morsan, nu räcker det så. För jag vill inte. Hon bara, men det är din farsa, du kan inte liksom gå emot honom. Du måste liksom... Hon uppfunns i den kulturen. Så det var det, att höja handen mot farsan, det är liksom oacceptabelt. Men då sa jag till henne, det räcker nu. Så jag tänker inte sitta och springa från honom. Så jag sa till honom, nej, och då sa jag, den här gången kommer jag inte att dra sig. Och då kom min insikt att det var att
Han slog på henne så vart du förbannad så mycket mellan så skrik till hans. Ja. Vad sa du? Jag svärde till henne så jag blev förbannad så mycket mellan att jag stod på sig. Jag höll alla massa svärord då. Jag blev bara förbannad så försökte han komma till mig då. Så jag backade ett steg och så måste jag stanna kvar och då var han lite mer chockad liksom. För normalt så brukar jag springa ifrån honom. Men den här gången så stannade jag kvar och då var han ju... Han blev liksom så här, alltså ställd. Sen... Ja, så fick jag med knytnävesmäll då. Så går vi tillbaks. Så jag sparkade ner honom. Men vad hände då? Han måste ju ha blivit chockad liksom. Nej, han blev chockad. Han blev bara sprang in i köket och tämtade en kniv. Ja, stor bröd kniv. Då han, så han försökte skada mig. Han slämde ju det på mig. Så att själva vet du, handtaget träffade mitt panna så jag började ju blöda. Då. Så det är väl tur att inte själva... sen fick jag tag i väl knivet. Jag jagade i väggarna. Lite lite så sprang jag inte kniv till och sen ja, det vart ju kaos med det. Sen jag tror jag hoppade från balkongen till ut då. Och sen sprang jag hem från. Kom du tillbaka efter? Nej, du gick ut till min storebror och berättade hur det var. Och då påstod han att jag hade slagit på honom utan anledning och hittade dit henne. Och då sa han att när jag skulle komma hem, liksom, min bror lovade att inte liksom, röra honom. Han bara, jag lovar. Så min bror skjutsade mig då. Så inuti den var det så gick jag och la mig. Så tänkte jag kanske inte rör mig när jag lägger så då. Så när jag startade min bror i hemifrån då. Då kom han med typ baseballsträ och slog på mig när jag låg så. Hade han varit kvar? När hon hade dött alltså. Då hade jag dödat honom rakt då. Men det var vad som hindrade mig och sen hade jag fått dörr. Dana Karls pappa förnekar alla anklagelser att han skulle ha misshandlat sin son. Idag består alltså OG av en ledare som lever i exil. Men också av att framträdande personer för närvarande avtjänar kortare eller längre fängelsestraff. Så sent som i fredags ställdes vicepresidenten inför rätta vid Helsingborgs tingsrätt anklagad för mordförsök och grovt vapenbrott. Göran Johansson, socialdemokratisk kommunalråd, veteran inom politiken. Spontant, vad säger du när du har sett reportaget? Jag har trott väldigt länge att vi underskattar med kriminella gängens aktiviteter. De smyger sig in överallt. Nu säger ju Dan två saker som jag tänker väldigt mycket på. Det ena är när jag säger så här. Sätter man alla blattar på ett ställe och mamman och pappan varken kan läsa eller skriva svenska så blir det så här, säger han. Det tror han har rätt i. Jag tror att vi har haft en integrationspolitik som inte är värd namnet. Och därför jag har drivit att man skulle placeras ut i Sverige minst om ett år i mindre samhällen för att få komma in i det svenska samhället. Jag har blivit utskälld för det. Expressen kallade mig för, jag fick en luftsedel om skinnskallarnas hjälte. Då kommer det förslaget. Det är lite bättre diskussion den här gången. Men har rätt i. Men jag tänker mycket att ett ord som aldrig används länge som egentligen borde komma till hederskän, det är empati. Den killen när han pratar om postkassörskan, han kände inte någonting. Han har aldrig fått empati. Om man inte fått empati så kan man heller aldrig ge empati. Men då har vi ju många sådana här. Jo, hela den filmen tycker jag inslaget är fyllt av sådana frågor. Du säger att du håller med om när han säger att sätta alla blattar på ett ställe. Är inte du medansvarig till att ha gjort det? Jag försökt... Du har ju skapat det här samhället. Nej, det här har du också tagit upp. Jag har försökt sedan 1998 och sagt att vi måste ha en politik i Sverige. Alla kommuner tar emot, gärna mindre kommuner. Och där man inte är så många på ett ställe och där man får en introduktion i Sverige. De här får ju en introduktion i Sverige. Deras föräldrar har inte fått en introduktion. De är satta i en lägenhet. Och jag har hållit på med det i 10 år nu och sagt att detta är fel. Har det med invandrarpolitik att göra det här? Det är ju mycket, de är ju överrepresenterade invandrarungdomarna i sådana här kriminella miljöer. Delvis invandrare har det med det att göra. Men när jag flyttade in 68 i Hjälbo så var det inte invandrare utan det var en segregation redan då. Och sen när segregationen fanns, sen kom invandrarna in i det redan segregerade Göteborg. Så att göra det bara till en invandrarfråga, det gör det för lätt för sig. Jag gick ut i Bergsjö, nordvästra Göteborg, där för övrigt Dan och Akari är uppvuxen. Han kom hit som 6-åring. Han hade en bild på honom och frågade några ungdomar om de visste vem det var. Det är Dan och Akari ju. Vem? Dan och Akari. Dan och Akari, ja. Ja. När ni läser om honom, att polisen söker honom för
kriminella grejer. Vad tänker du på då? Mafia. Vad betyder mafia då? Kriminell. Riktigt stor biffkriminell. Ja, men är det någonting att se upp till? Kolla, man ser i ansiktet på honom att han är grym. Är det någonting att se upp till då? Ja. Varför det? Ja, han har respekt. Han är världsrespekt. Man har respekt på honom för att han är en person som man ska ha respekt för. Vet du vad man säger så för att de är rädda för honom? Nej, faktiskt, han är faktiskt grym. Kolla på honom, min deras. Ja, jag kan lova dig någonting att ingen de här känner killen. Det är bara jag ska på min morse. Det är bara det att de skryter om sig för att de ska komma på tv och gärna så. Men ser du upp till en sån kille som Dan har kvar? Ja, varför inte? Han är cool. Men det är ju en kriminell, det är ju maffia. Ja, men vad är det med det? Alltså, det fattar du väl själv vad det är med det? Du är väl, det förstår du väl? Är det någonting att... Ursäkta. Det förstår du väl själv? Det är väl ingenting att se upp till? De skadar ju människor. De rånar människor. Alltså, kanske till och med döda människor. Här i Bergen, om man säger typ, till exempel, om man inte är sån kriminell, så de flesta här i Bergen är kriminella. Nej, de flesta är ju definitivt inte det. Jo. Inte de flesta. De flesta är ju jobbar och sköter sig. Ja, men alltså, tonåringarna. I vår ålder. Följt. På vad sätt är de kriminella, menar du? Rånateri, rån och sånt. Vad kommer du göra om 10 år? Jag kommer jobba, tjäna pengar, ha barn. Skulle du kunna gå in i en sån här organisation? Hur kan du tänka dig det? Att vara medlem. Att vara medlem. Skulle du det? Ja. Är det något fel att vara medlem? Ja, men det är ju ingen frimärksklubb precis. Men man får vara medlem av polisen. Får man? Man får. Vadå för att vara medlem av polisen? Man får vara medlem i en gäng. Du menar att det är lagligt att vara med alltså? Ja, men så får det bara rätt att de gör något. Men är man med där så är det ju för att begå brott naturligtvis. Ja. Vad ska man vara med annars? Och då kommer du inte kunna ha familj och... Jo, jag kommer ha skydd. Jag kommer ha skydd. OG, hans skydd. Skydd. De hjälper mig, jag hjälper tillbaks. Men om du inte kan hjälpa tillbaks så är det synd. Nej, de hjälper. Hur vet du det? För att det är därför man är OG, man hjälper. Eller hur? Om jag blir misshandlad så får jag hjälp. Eller hur? Jo, det är han det. Du menar man är bröder liksom? Ja. Exakt. Brother. 14-årige Linus i Bergsjön. Jag vill ha skydd, säger han. Vad säger du, Göran? Vi måste se och skaffa andra förebilder. Vi har för många förebilder för den här typen av unga människor. Och en del kanske inte klara med förebilder, och då måste vi hitta dem tidigt och ge dem empati och ge dem en känsla av att de också betyder någonting. Men det här ser ju inte ljust ut. Nej, det ser inte ut ljust. Och det, jag tycker det allra jobbigast, det är som polisen säger. Det känns som att det går åt fel håll. Och så blir det en del käcka uttryck, och det här är jättesvårt. Det kanske är det svåraste problem vi har. Och det går inte att lösa med en massa enkla åtgärder, utan det är mer komplicerade individer som hamnar snett. Hur stoppar vi nyrekrytering idag? Vad erbjuder du den här lille killen Linus som är knappt 14 år? När han säger han vill ha skydd, han vill ha brödraskapet, en för alla, alla för en. Vad har du som demokratiskt vald politiker att erbjuda honom? Vi jobbar med Ung och Trygg väldigt mycket. Vi har skapat ett arbete där vi samarbetar kring brottsoffer. Vi har försökt att få unga entreprenörer upp i Angered att starta eget. En 18-årig i Sverige som skulle börja importera kamelkött. Det kanske låter konstigt, men jag blir jätteglad när jag hör det. Alltså en ung tjej som, hon kan bli en förebild i Angered genom att starta ett nytt företag. Men innerst inne, är du optimist? Innerst inne nu? Jag känner mig i kluven. Det tror alla gör som ser det problemet i verkligheten. Det finns narkotika. Då tror man också att den bara florerar i Bergsjön. Men när man lyssnar med de som kan narkotika och hör att den finns ju i alla samhällsklasser, på fina tillställningar, i finrummet till och med idag. Så klart, Jonsson ska vara med och bekämpa den, och de är ju en del av den. Så att, jag tror det är större än vad vi tror som inte lever i gängen. Vi som går inte lever i dem. Jag tror inte vi riktigt fattar vad som rör sig i narkotikagängen och i de kriminella gängen. Tack så mycket för att du kom.
Vi ska säga att ni som är intresserade av det här ämnet har åsikter om de kriminella gängen, om maffian, om kanske Dan och Akar. Gå in på vår hemsida och chatta med reportern Lina McBool. Det var hon som gjorde reportaget.